Jobbat hela veckan till en efterlängtad helg. Äntligen ska jag få ta en kall ikväll. Och på systemet är jag känd för dem i personal. Så de ler lite dömande och tar betalt. Pirrar i min mage, levern skriker till. Jag vill ha en öl till att börja med. Öppna dörren till mitt hus och det första jag ser är frugan som ska rabbla upp om mitt alkoholproblem. Vad gör jag då, vad gör jag då? När frugan tjatar på. Snälla älskling, berätta vad jag inte förstår. Sluta med ditt roll så jag får utbringa en skål. Jaså, där försvann hon, får väl knäppa en för två. Jobbar hela veckan och när jag kommer hem börjas det igen med hennes jobbiga gnäll. Du kan väl ta tvätten, du kan väl plocka upp. Men snälla lilla älskling, nu får det vara stopp. Då förklarar jag lugnt och sedan visar när jag klickar på en knapp som tar bort hennes besvär. Jag sätter mig ner och det blir värre då när jag visar henne att det var inte så svårt. Vad gör jag då, vad gör jag då? När frugan tjatar på. Snälla älskling, berätta vad jag inte förstår. Det tar max en dag att städa undan det vi har. Vid den tiden jag slutat jobba borde du vara klar. Jobba på fabriken och sliter som ett djur. Och när jag kommer hem tar jobbet inte slut. Då är det bygga på hus, ta hand om barnens barn. Och det minsta jag begär är att maten är klar. Du kommer hem klockan 7, sen försvinner du bort. Hur fan kan du vara trött när du sover på ditt jobb? Vad gör jag då, vad gör jag då? När frugan tjatar på. Snälla älskling, berätta vad jag inte förstår. Sova på ditt jobb, hur trött kan du vara när jag själv måste sova för att orka nästa dag? Precis.